Hej, jag heter Ulrika Jannert Kallenberg och jag har precis kommit ut med min andra bok, Det enda jag kan göra är att gå. Och det är en självbiografisk bok som handlar om en relation som jag hade när jag var ung, som jag fastnade i och som jag hade väldigt svårt att ta mig ur. Den var till att börja med väldigt passionerad, men efter ett tag övergick till mycket våld och kränkningar. Och det är just därför jag har skrivit boken egentligen, för att jag vill visa att det kan hända vem som helst, att man kan fastna i en sådan relation. Och jag tänkte läsa precis mitt i, bara dyka in i skeendet och hoppas att ni hänger med. Du fyller upp hela rummet. Du står med armarna i kors framför mig. Din kropp är senig och stark. Jag krymper där jag sitter på den blå och vitrandiga madrassen på golvet. Lakanet har skrynklat ihop sig till en boll i mitten. Jag vet att jag kommer att få skäll. Men jag vet inte vad jag har gjort för fel. Jag mår illa av pannkakorna med blåbärsylt som jag åt till frukost på dinern precis innan jag åkte hem klockan 5 på morgonen. Och nu rör de sig oroligt i magen. Jag kan inte fatta vad jag har gjort för fel. Jag har ju varit på jobbet i 12 timmar. Jag försöker svälja ner illamåendet och titta på den öppna resväskan som står vid väggen. Trosor och tröjor i en enda röra. Kanske kryper kackelackor in i väskan. Men jag är för trött för att resa mig och gå bort och stänga den. Den till hälften nedrullade persiennen påminner mig om att jag såg dig spana ut genom fönstret när Ann parkerade bilen i porten. Jag tänker på din spejande blick. Jag såg den i fönstret. Jag såg ditt huvud röra sig fram och tillbaka, rynkad panna, arga ögon. Jag såg det men tänkte inte så mycket på det då, tolkade inte signalerna, misslyckades med det igen. Det går inte att vara trött och splittrad, måste ha fullt fokus på dig. Inom mig växer ett motstånd, äckel. Jag vet inte vad du tänker. Men jag vet vad jag har att vänta mig. Det blir förhör. Vem körde dig hem? Du spänner blicken i mig. Ögonen är kolsvarta. Jag rör mig inte. Andas inte. Ann, säger jag. Och försöker småle på ett sätt som jag hoppas att du ska uppfatta som charmigt, oemotståndligt. Men samtidigt också väldigt övertygande. Ljug inte. Jag såg att det var en man. Varför skulle jag ljuga? Kan vi inte bara gå och lägga oss och sova nu? Jag pressar fram ett leende. Jag vill bara rulla ihop på madrassen med klänningen på. Det var en man som körde dig. Du väser. Det var Ann. Såg du inte det? Hon har ljust kort hår och glasögon. Hon är servitris. Hon är i 60-årsåldern. Men vad spelar det egentligen för roll? Det är väl bra att någon kan köra mig hem så att jag slipper gå ensam i mörkret. Du får inte åka bil med män, säger du, med lugn röst, iskall blick. Du rycker lite i din ena mungipa. Jag försöker svälja ner illamåendet som stiger inom mig. Jag måste lägga mig ner en stund. Jag mår inte så bra. Jag försöker smeka dig över foten med handen. Du backar snabbt några steg. Jag mår illa. Väldigt illa, säger jag. Vad pratade ni om i bilen? Ingenting. Hon körde mig bara hem. Vi var båda trötta. Vi har jobbat hela natten. Det var snällt av henne att köra mig. Eller hur? Eller hur? Det var en man. Det var Ann. Det var Ann. Det var Ann. Jag såg att det var en man. Händerna på ratten var manliga. Varför ljuger du? Jag suckar. Jag vill lägga mig nu. Snälla, snälla. Snälla, du drar upp mig från madrassen och håller mig hårt i axlarna. Ruska mig några gånger. Du snurrar oroväckande i magen. Jag mår inte så bra. Snälla.
Jag försöker lägga armarna runt halsen på dig. Du vet att jag älskar dig. Du knuffar undan mig. Vad heter han? Jag orkar inte mer. Svara. Jag vet inte vad jag ska svara. Sluta ljug, vrålar du. Du kan fråga han. Ska jag ringa henne imorgon? Tror du jag är dum? Hon ljuger också. Du släpper plötsligt taget om mina axlar och lägger dig ner på madrassen. Jag står kvar med tårna nedgrävda i heltäckningsmattan. Hela din kropp är ett krampaktigt avvisande. Pannkakorna med blåbärsylt går inte längre att svälja ner. Jag rusar in på toaletten. Tårar och spyor, jag hulkar. Jag gråter så jag skakar. Jag hulkar igen. Ser mig själv i badrumsspegeln. Svartrand i ansiktet av mascara och tårar. Jag står kvar länge och betraktar mitt bleka ansikte. De urgröpta mörka hålorna under ögonen. Jag orkar inte ta av mig klänningen. Den är turkos och slutar en decimeter ovanför knäna. Jag lägger mig på madrassen bredvid din rygg. Du sover redan. Eller så låtsas du sova. Jag drar försiktigt till mig en liten bit av täcket. Jag kommer aldrig någonsin att äta pannkakor med blåbärsylt igen. När jag vaknar nästa morgon sitter du på golvet och betraktar mig. Du har en kopp te i handen. Du räcker den till mig. Drick lite, din stackare, säger du. Hur mår du? Jag är torr i munnen. Jag vet inte. Du ser förfärlig ut. Jag blir nästan rädd när jag ser dig. Jag tar en klunk av teet. Det är mycket sött, gott, varmt. Ta en dusch så fixar jag lite äggröra åt dig. Du är mager. Du måste äta. Du ser ut som ett benrangel. Jag kan se dina höftben sticka ut. Det är inte snyggt att vara så utmärglad som du är. Du måste verkligen börja äta ordentligt. Jag nickar tyst. Innan tyckte du att jag var för tjock, tänkte jag. När jag kommer tillbaka från duschen insvept i morgonrock räcker du mig en tallrik äggröra. Jag sätter mig på golvet och börjar peta i mig maten. Hur mår du? Bättre. Du ser fortfarande gräslig ut. Du är superblek och glåmig. Jag trodde en dusch skulle hjälpa. Men förlåt mig. Förresten, det var dumt. Det där som hände igår. Jag menar inget illa. Det förstår du. Det är okej. Var det verkligen Ann som körde dig hem då? Nu får du sluta. Jag bara undrar. Det var mörkt. Det var faktiskt svårt att se. Men det var hon. Okej, nu tror jag dig. Jag tror dig. Varför skulle jag ljuga? Det finns ingen anledning för dig att inte tro mig. Om jag nu verkligen hade varit tillsammans med en man, skulle jag då låta honom köra mig hem? Jag är ju inte dum. Du kanske tänkte att jag sov. Jag gör en grimas. Det händer faktiskt ganska ofta att du står och spejar ut genom fönstret. Alltså ärligt talat, jag skulle aldrig vara så dum att jag tog en sån risk. Förlåt, säger du och ser dystert på mig. Jag vet inte. Men tänk, är det inte bättre att jag ändå får skjuts hem? Tänk om det händer mig något när jag går själv i mörkret. Det måste ju ändå vara bättre, oavsett om det är en man eller kvinna. Det vet jag inte. Men jag tycker det bästa är att du går hem ändå. Eftersom jag inte vill att du sätter dig i en bil med en främmande man. Det gör man bara inte. Det borde du förstå egentligen själv. Fast jag borde ju inte ha skällt på dig så där igår. Men jag visste inte att du mådde dåligt. Hade jag vetat det hade jag inte gjort det. Men du, jag behöver faktiskt åka tillbaka till jobbet idag. Men du borde vara hemma och vila dig. Du borde vara hemma och äta upp dig. Ska vi inte hitta på något roligt? Du kan sjukanmäla dig. Du mådde ju så dåligt i natt. Men jag mår jättebra nu. Jag vill verkligen jobba. Det är för sent att sjukanmäla sig. Jag måste känna att jag kan säga till i god tid så de hinner hitta någon vikarie. Jag tror att du tycker det där jobbet är viktigare än vad jag är. Det är det inte alls. Men jag vill gärna behålla det. Vi behöver pengarna.
Det slår mig faktiskt nu att jobbet är jätteviktigt för mig. Inte bara pengarna. Jag behöver umgås med andra människor, inte bara med dig. Det känns som en förbjuden tanke, så jag försöker skjuta bort den snabbt. Det är egentligen inte alls särskilt konstigt att jag behöver komma ut och träffa folk. Men jag har förträngt den tanken tidigare, för du ser på mig vad jag tänker. Och jag trodde att du och jag, ja, jag trodde att du och jag skulle vara nog för varandra. Du och jag, det skulle liksom räcka. Vi skulle vara ett. Okej, gå till jobbet då, säger du och tittar forskande på mig. Som om du kan läsa mina tankar. Det var ofta så det kändes, som att jag blev betraktad och som jag blev förföljd, även om vi befann oss väldigt långt ifrån varandra. På slutet lyckades jag ta mig ur min relation, och det var mycket som behövdes för att jag skulle kunna göra det. Att det fanns trygghet, att det fanns någon som förstod. Och det är kanske just därför som det har varit så viktigt för mig att skriva den här boken. För att jag vill öka förståelsen, så att vi blir fler som förstår och att vi blir fler som vågar fråga om vi märker att någon mår dåligt. Och också att vi blir mer accepterande och tänker att det kan hända oss alla. Och denna smärta att ta sig därifrån kan behöva ha mycket stöd för att göra det. Trots att det har tagit mig 10 år att skriva den här boken, och ändå när jag väl gav ut den så var jag inte redo för det. Det känns som jag har gett ut den med mycket stapplande steg. Men jag hoppas att ni ska tycka om att läsa den. Och det var det sista från mig idag.